Signild Johansson from Faroe Island. How do you feel being in Budapest at the European Championship? Ég haldi þetta er hálsvíkst að störst upplifilse. Þetta er sjóndján kapping sem er öðanleg örvissu frá hínum internationál kapping sem ég veri til. Særlega kannski på grund av corona og nekvar reglar som vi skulle fyrhalda okkur til. Så ég haldi þetta er hálsvíkst að störst upplifilse. But how will it affect your swimming career? Are you making some progress or what? Ja, så att if luft ner att simma I augusti fjör så så några andra ting kanske som jag är på så vi och nu jag vänjer och sånt men I halt där gånger framma och jag glömmer jag så tjå att det kanske är möjligt till närmare skapningar nu har vi också så mycket trusrix där Jack så att det skulle här är kanske väl när det att läsa det först med men det är så väl ändå I framtiden. Where are the others? Other Faroese swimmers? Ja, nu det då är det lite svårt va, men jag vet inte det har vi helt säkert som morgon så tjocka nästa för vi vill resta. The backstroke this morning, how does it goes? How does it feel afterwards? Det är ganska synd att blanda I känslor, men ja, det var ganska synd att sätta ner det som jag såg med fyra år och jag är helt säkert som jag såg där, men nu måste jag ha mig hit ett ögon för att träda och så tjocka och snacka med vänner kvar det kunde ha gjort bättre. Tack så mycket.